Här har jag fått hjälp av gårdskärran. Den kör lite mini walk and talk så här. Det regnar lite nu. Välbehövligt regn. Vi har ändå möjlighet att vattna. Det brukar inte vara ont om vatten här hos oss. Och vi har lite reservresurser. Och självklart såna här... vad heter det? Ja, plast... ja du, nu är det så här blackout för mig idag, men här har vi lite lådor, ganska nya, bara några veckor gamla. Så är det med det. Hoppas du, ni har det bra. Bibish, önskar er det bästa. Jag vill dig väl, er väl. Tänk att de här små tingen, om man fokuserar på dem väldigt nära, så är de otroligt komplexa och vackra. Allting handlar om hur man, your point of view, eller vad man ska kalla det för. Ibland blir det lite svängelska, engelska, när man är van att lyssna på mycket information eller nyhetssändningar på engelska. Men de här små gulliga är så vackra. Det är egentligen en buske. Oj, nu har jag några fåglar. Fjäderfän här bakom mig som är inne i hönsgården. De håller på och ropar. De hör att jag pratar. Och då vill de ju absolut vara med. De är så sociala. Och jag älskar verkligen fjäderfäna som... från början var en gåva till gårdsherren. Jättefin, vacker miljö. Det är ett paradis här. Jag kallar det för paradiset. Och det finns nog fler som håller med mig om det. Otroligt. Jag älskar såna här små traktorvägar. Kanske även häst och vagn som har kört en gång i tiden. Jag älskar mycket grönt, grönska. Självklart så har alla årstider sin tjusning. Men jag måste ändå säga att det här gröna, nu är det så häftigt, coolt, vackert, fint med alla blommor. Ja, lite walk and talk, lite healing, läkning. Antingen för ögonen eller för öronen. Eller ja, whatever you want. Så fint, så härligt. Nu börjar allt blomma ut. Äppelträdena börjar sakta men säkert blomma här hos oss. Syrenen är på G. Och björkarna har ju börjat fått små öron, kan man väl kalla det för kanske. Har det sett bra. Stenar är också vackra. Det är lite långhelg för en del. Som inte då väljer att kanske jobba istället. Vissa kanske inte kan välja. Du kanske har ett schema att följa. Man kan söka ledigt. Kanske man har någon trevlig, snäll ledare, diktator som... beviljar ledighet. Vilket fall som helst så önskar jag Bibish, Bibis healing, dig det bästa och vill bara väl. Ha det så gott. Kram, kram.